I den här filmen tänkte jag visa för er hur ni gör för att aktivera aktiekurser, eller så kallad prisdata då, på aktier i vår Android-baserade app. Det ni gör då är att trycka på de tre punkterna som vi ser högst upp till höger i appen. Så väljer ni inställningar. Sedan finns det någonting som heter prisdata och den trycker vi på. Då får vi upp kostnaden för realtidskurser på de aktiemarknader som finns tillgängliga i plattformen. I princip alla aktiemarknader är gratis. Det finns några som kostar, till exempel australiensiska marknaden och Hongkong till exempel. Jag tror faktiskt att det är de enda marknaderna som kostar. Därför måste man aktivera prisdatan på aktier för den marknaden då som man är intresserad av varje månad om man inte har en öppen position i någon aktie som handlas på den marknaden, trots att majoriteten av alla marknaden inte har någon avgift. Som vi ser här nu så står det aktiv, det står inaktiv, aktiv, aktiv och så vidare. Så de flesta marknaderna är aktiverade på det här kontot. Men om vi då till exempel tar oss längst ner där vi har realtidskurser på österrikiska aktier CFDs, så ser vi att den är inaktiv. Hur gör jag då för att aktivera? Jo, jag trycker på inaktiv. Så kommer det upp lite information om att det kostar 0 euro i det här fallet då. Hade det varit en marknad som hade haft en avgift så står avgiften här också. Okej, och sen längst ner trycker jag då bara på att aktivera. Är du säker på att du vill aktivera realtidskurser för Österrike aktie CFDs? Ja, det är jag. Så, nu är den aktiverad. Svårare än så är det inte.